Tja alla storfiskare! Idag är det dags att spela in nästa butikschallenge. Jag vann ju förra tävlingen, så det är min tur att välja ny butik. Har ni missat förra tävlingen så gå in i vårt flöde så hittar ni den där. Men nästa butik som jag kommer fiska för, det är Ö och B. Så jag tycker vi drar in och kikar på vad de har för fiskegrejer. Nu kör vi! Så då är vi inne i butiken. Jag hittade spö som jag vill ha. Kostar 199 spänn. Det är 210 cm långt och går att kasta 20-30 grams beten. Så det kommer funka perfekt till de betena som jag ska handla här. Vi tar och kikar lite längre bort på hyllan så får ni se vad jag väljer. Så då, här har jag hittat lite beten. Eftersom att spöet kostar 199 kronor och vi har en budget på 500 kronor, då kan vi välja en hel del beten. Så jag börjar med ett skeddrag som alltid går hem hos gäddorna. En wobbler som imiterar betesfri. Två jerkbait i olika färger. Riktigt heta för gäddan. Ett paket med jiggar. Och en groda som går i ytan. Den här ska bli riktigt intressant. Släpa mellan näckrosblad eller i ytan överhuvudtaget. Se om gäddorna är hungriga på att stiga upp och ta den här. Men det viktigaste utav allt. Tafsar. Annars biter gäddan av linan och det vill vi inte vara med om. För då har gäddan ett bete i käften. Nu har vi alla grejer vi behöver. Vi ses ute i båten. Let's fish! Jajamän, då har vi hittat oss ut här i båten. Tagit mig till Västervik, till Linus. Så att, hur ska vi göra idag? Jo, vi kör ju de tre längsta gäddorna. Och den som har de tre längsta gäddorna tar hem vinsten helt enkelt. Svårare än så är det inte. Nej. Och jag står kvar på mina biltema-grejer som ni sett i förra filmen. Även idag kör vi flätlina på rullarna för att inte det ska gå av. Så att inte vi tappar fisk och gäddorna får beten i munnen och linan går av och sådär. Så för att skona gäddorna kör vi flätlina. Vi kör väl igång. Må bäst att vinna. Ja, nu kör vi. Let's fish. Nu är det första kasten för dagens tävling. Sjukt roligt. Faktiskt väldigt spännande. Det är ju lite hedra av det här. Även att vi gör som bästa vänner så är det fortfarande en gnutta gnista mellan oss. Han vill ju faktiskt ta hem det. Det står ju 1-1 i sista matcherna nu så att det nu avgörs. Och jag tar ett kast. Så då, jag har precis avnjutit en riktigt härlig unboxing. De som har tittat på det här tidigare vet att jag älskar att öppna nya förpackningar och ta fram nya beten. Jag slänger på den här orangea jerkbaiten. Tar vi ett kast rätt in emot näckrosorna här. Landar lite utanför och hoppas att det står en gädda där direkt som får syn på den här. Och se hur spöet är också. Jo då. Där kändes riktigt bra att kasta med. Och som sagt, den här kommer jag bara jerka hem. Sakta, sakta. Den sjunker inte så fort. Får vi se om gäddorna är på huggen nu. Nu hoppas vi att vi tar den här direkt. Ja. Det här är inte första för dagen. Han gör ingenting. Nu. Första knycken. Han är fastad. Förmodligen har jag ingen skärt kvar på det här betet nu. Oj, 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 ta lina. Ja, han är helt galen. Han är stark faktiskt. Mjukt spö. Jättestark. Stark fisk. Åh, jävlar i helvete. Jag ska inte svära, men... Sådär, en 74. Första fisken för idag. Sjukt roligt. Fredrik sa faktiskt precis att nu kommer någon få första fisken. Vi körde ut lite utanför näckrosen. Så nu sitter första för någon, sa han. Och han hade rätt. Skönt. Jättefin, jätteguldig fiskaren. Ska få gå hem. Där sitter.
liten racke. En liten parvel. Rack så viktig. Ja, det är den. Första fisken för idag. Ska vi bara lyckas landa den här nu. Han sitter inte jättebra, säger han. Eller? Jo. Han sitter ganska bra, va? Den här skulle behöva käka upp sig lite. Inte beten utan mat, ja, riktig mat. Den skulle behöva äta ordentligt, den är jättesmal. Men kul i alla fall, 65 cm. Några centimeter kvar för att komma upp till Linus. Men vi ska ha fler idag. Åka hem! Bye bye! Tailen är borta. Nej. Jo. Han bet av tailen direkt. Japp. Och det här var inte en 90 fisk som jag sa att jag ville att en Taylor skulle ryka, fick gärna vara 90 fisk. Det var det inte. Men han var gullig. Så den här jiggen är ju bara att kassera. Eller? Kan den funka ändå? Ja, det är frågan om den gör det. Tveksamt. Har ingen gång kvar nu. Ingen paddel. 51 cm liten gädda. Men de börjar hugga på nu. Men det värsta är att jag inte har några bete kvar. Får testa något nytt. Ska han få gå hem. Växt är stor. Så jag fångar det om något år. Nu tar vi en till. Just det. Det är en del som har frågat vart vårt lyckaställ vi fiskar med. Och idag kör vi med ett Bollman Fishing från Pinewood. Och det andra stället vi brukar ha är Tellus också från Pinewood. Så vi lägger en länk i beskrivningen så om ni är intresserade. Nu, det är bra. Vi har den. Vad sjukt! Vilket kaos! Jag sa till Fredrik, kolla här, det måste vara fisk. Jag träffar precis mellan ekrosen. Och så, jag hann inte ens landa innan gäddan högg. Och sen är det en liten vass udde här. Och spöet är så mjukt. Så jag kunde inte sätta emot någonting fast fisken är liten. Så att han simmade, så vi fick köra elmotorn. För att han simmade runt den här gräsön här. Ja, det var kul. Förmodligen har han bitit av min skepp på den här också nu. De här smågäddarna har en tendens att göra det. Men det var... Det var kul faktiskt. Det är längre än brorsan, 52 cm. Men det var faktiskt en väldigt rolig fisk. Men här har han blivit biten av en större gädda. Så den vill vi ha. Nu tar vi en till. Hej då! Det var kul. Ja, det var roligt. Vad är det som händer? Ja? Jag måste steppa upp här nu. Jag måste plocka lite mer gäddor. Linus springer ifrån för långt här nu. Ja, men det är tur för dig att de är väldigt små, de två minsta. Ja, det är ju inte så svårt. En stor så matchar jag ut de där två. Men ja. Den ska jag ha nu. Nu en känner jag på mig. Jag tar dem på skeddraget. Jag tror faktiskt det. Vi kör vidare. Ja, det gör vi. Hur går tankarna, Fredrik? Nu har vi nästan tagit oss ett helt varv runt sjön och det hugger inte på. Så att jag slänger på en lite mindre jig, downsizer lite grann. Hoppas väl att gäddorna kan stå lite bottennära. För den här kommer jag ju låta gå ner i botten, jobba den uppåt. Hoppas vi att det står någon gädda där och får syn på den här. Men det är lite trögt. Linus har ju dragit sina gäddor, jag ligger efter i centimeter. Det är inte okej. Jag måste ta i kapp här nu. Och helst gå om också. Jag har köpt massa roliga, fina beten. Nu jäklar ska jag ta en till.
Ingen uppgradering. En 50 fisk. En centimeter till godo. För lite rätt sagt. Han får gå hem. Ja, 40 minuter kvar. Vi har satt en liten tidsgräns på hur länge vi ska köra. Och jag behöver ju dra lite gädda. Det har gått segt här. Solen lyser, det är inte så mycket vind. Gäddorna är inte i farten för min del. Var är gäddorna? Vart är de? Vart är ni? Hallå? Vad hände? Det kom en liten gädda till. Men de är små. Men de hugger. Byt av. Din paddel, byt av. Du. Jag behöver få bort den här. Kolla. Nej. Jag vill säga att det inte är långt borta. 54. Den höjer mig 3 centimeter. Kan vara viktig i slutändan, man vet aldrig. En guldig liten fisk ska få simma hem. De här små verkar gilla mig idag. Åh. Så. Hej då. Bra jobbat. Gädda nummer 6 för mig tror jag. Men de är lite små fortfarande. Lite bättre i alla fall. 3 centimeter. Kan vara viktig i slutändan. När Fredrik tar sig den här på slutet. Man vet aldrig. Så där då, de där 40 minuterna bara sprang iväg. Det gick väldigt fort här på slutet och det högg inte på. Vi har ju en vinnare. Hur mycket fick du Linus? 180 cm på mina 3 längsta. Riktigt bra jobbat. Ja. Riktigt bra jobbat. Helt utklassad måste jag säga att jag blev idag. Ja, det var svårt faktiskt. Ja. Mycket smågäddor och sådär och det var ju de här jiggarna som funkade bäst. Och när tailen rök, då gick det segare, tyvärr. Vad funkar bäst för dig, Fredrik? Ja, men det är väl skeddraget, tycker jag. Ett hugg, stenhårt hugg på den, en fisk upp. Ja, jag tycker den var riktigt fin att fiska med. Och spöt framförallt, kvaliteten. Har funkat klockrent till de betena jag köpte och just till det här fisket. Ja, ditt spö var lite styvare nu än de andra vi har kört. Så det gick ju liksom kasta lite, lite längre. Jajamän. Och det var ju även den här spöet från Biltema som jag köpte förra gången då, i förra filmen. Var också lite kralligare än de andra har varit och det är skönare faktiskt. Sen har ju flätlinan varit pricken över i egentligen. Jajamän. Det har ju gått att kroka fisken nu. Precis. Det hade vi problem med när vi körde nylonlina från de andra tävlingarna ju. Verkligen. Så Biltemas flätlina får väl i alla fall ett godkänt, tycker jag. Det tycker jag. Verkligen. Superbra. Bra fiskat och har ni gillat det ni har fått titta på? Den här butikskampen kommer möjligtvis fortsätta under våren som kommer nästa år. Så som sagt, tumma upp klippet en extra gång. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish.